God dag, Conny, jag har hört att du är hemifrån. Jag är ute och rör på mig, ja. Oj, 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 vad hemskt. Så vi ska kunna få kontakt. Ja, vad fint. Ja, det är härligt. Ja. Härligt att höra. Ja, ska vi prata lite om vår omvärld, om kanske om oss själva, om vi möjligen skulle kunna komma in på det på slutet. Men ja, vi får se om vi räcker dit. Ni får se om att det... Vi börjar här hemma, här, tycker jag. Vi börjar åtminstone närmast oss själva då. Ja, i Sverige. Ja, tycker du någonting om Sverige idag? Men jag tycker något om Sverige idag? Nej, inte så mycket. Men befolkningen däremot tycker jag en del om. Ja, markytan är ju bara nere. Det är oftast så. Ja, alltså. Så är det. Så är det. Ja. Jag vet en person som jag tycker någonting om. Inte bara om. I och för sig, jag tycker inte att han är helt värdelös. Han hade varit det historiskt sett. Men det är alltså utrikesnämndens ordförande och den utrikespolitiska talesmannen för Moderaterna, och om man nu fortfarande är då försvarspolitisk talesman, det är jag inte riktigt säker på. Men Hans Wallmark i alla fall. Wallmark, ja. Ja, just det, han. Ja. Ja. Han var ute på, ja, vad ska man säga, opinionsbildningsuppdrag idag angående det... Ja, vad ska man säga, svenska företaget, eller i alla fall det globalistiska företaget Ericsson. Ja, det där korruptionsdömda. Ja, nej, det där var ju riktigt pinsam företeelse. Och nu har vi ju faktiskt lovat varandra redan när vi ringde innan att vi inte skulle prata så mycket om Ericsson, för det har ju, en tendens att bli lite mycket i den ändan när man gör det, va? Ja. Vi ska inte tråka de som tittar på de här klippen, för det blir fler, och nu är de väldigt många faktiskt. Så nu måste vi rycka upp oss, va? Kan inte bara sitta och snattra som... Ja, två av de här gubbarna i mupparna på hyllan där liksom. Sitter på balkongen och kommenterar. Ja. Det ligger i farans riktning att det är så redan innan. Ja. Men det är lördag, vad fan. Ja. Hur som helst så glömde Wallmark i alla fall att ta upp detaljen med underrättelsetjänstkollektivet faktiskt. Det gjorde den helt missade hållet. Den missade han. Och Five Eyes tog han inte upp en rad om. Faktiskt inte en bokstav heller. Så på hela taget så glömde han hela poängen med hela frågan. Ja, ungefär så det faktiskt handlar om missade han alltså. Det... Ja, men han gjorde ju det, va? Och det var väl kanske inte så där jävla bländande. Ja, det var lite han Kasselstrand över det där helt enkelt. Jag tänkte faktiskt precis säga lite Kasselstrand. Jo, det var ju det liksom. Ja, så där alltså. Ja, det var roligt. Helt enkelt helt jävla värdelöst alltså. Ja, och det här med att Sverige, eller rättare sagt Ericsson, är så att säga en amerikansk säkerhetsfråga eller ett amerikanskt säkerhetsintresse, det vill han ju inte liksom. Ja, han stannar ju utmarken där, så han kommer ju liksom inte in på vad det beror på. Ah, så okay, är det också. Okay. Nej, så. Men Israel ser ut att ha... Få till det nu igen. Mm. Ja, de misstänker i alla fall att... Nu har det till och med det här APAC börjat misstänka saker alltså. Okej, det var nog på tiden kan man säga faktiskt. Det kan man ju säga. Det borde man ha fattat för länge sedan skulle jag vilja påstå. Ja, det finns ju de som gjorde det faktiskt. Ja, alltså, man skulle kunna säga att hela spelsyftet är rätt tydligt just nu. Faktiskt. Ja. Och... ja, för övrigt har de ju då hittat den här magiska religiösa genen. Ja, det är ju det är helt fantastiskt. Det är helt fantastiskt. Det är ett mirakel bara. Ja, det är inte så annars att säga. Ja, det går inte ens att vara speedy mot sånt där. Liksom, det är bara... liksom inte läge. Nu är det inte läge. Men det är jävligt tjurigt alltså, när det inte ens är läge med sarkasm längre. Man ska sitta liksom och, nej, fan. Ja. Jag vet inte, det där är inte heller värt mycket att orda om på. Nej, det viset. Tycker jag faktiskt inte, det ska inte behövas läggas tid på det alltså. Det är, alltså, har du bara lite intelligens så begriper du att det finns inga religiösa gener på det sättet liksom. Det... inte ens i Israel skulle man kunna säga alltså. Inte ens i Israel finns det sådana, nej. Det finns ingen judegen, punkt slut. Ja, det där, alltså shit, det är ju bara för mycket alltså. Ja, att de pallar helt enkelt. Det, ja, kan man... det är lite halvjönsigt skulle man väl milt sagt kunna uttrycka. om vi var jävligt hyggliga. Så. Nu är jag återhållsam i framtoningen i det avseendet i alla fall. Mm. Ja.
Och, det är snällt av dig. Ja, det är alltid så. Trump tackar Adam Schiff. Vad säger du? Han tackar Adam Schiff? Ja. Jaha, det har nog missat. Vad tackar han Schiff för? Ja, annars hade han aldrig upptäckt alla de här lökiga jävlarna i djupa staten inom administrationen och kunnat sparka dem. Så han tackar så, för det, helt ja, enkelt. Ja, på enkla sätt. Så här var man vill med Schiff. Han drog ju verkligen fram dem i ljuset. Alltså, någon ja, som har varit så det måste man alltså säga. Det var för fan... Ja, ja, ja. Ja, som det, någon, det, jag såg en Facebook eller en tråd på Facebook idag att det var någon som faktiskt tyckte det här var jävligt konstigt att de gjorde såna här felaktiga grejer precis hela tiden. Som hela tiden ledde till liksom kontraproduktiva effekter. Ja, tänka sig. Ja, eller jag vet, någon som började prata om reflexiv kontroll för några år sedan. Ja, då jag ska säga ärligt säga, jag försökte ett antal år tidigare också, men det gav jag snabbt upp om jag säger som ja, okay, så. Ja, det var lika framgångsrikt som att berätta om Ivar Kryger i början på 2000-talet. Ja, men det gick ju bra. Det tog lite längre tid helt enkelt än vad jag hade tänkt mig. Så var det med den saken. Vad ska man säga? Ja. Du, Brexit... Brexit, ja. En svart då i vissa yrkeskarriärer. Ja, men så är det väl då. Ja. Ja, och telefoner är ju de intresserade av också då, så att säga. Ja, jo då. Och haft dem länge har jag känt, eller hört i alla fall. Ja, ja, alltså de var ju inte sist med att få telefoner att du i England, det är de inte. Nej, och lätt gick det också. Det var de inte. Och vi vet ju vilka som var först där också etablerade det här telefonsystemet. Men, det är väl konstigt att de där de har och har haft hela tiden som har legat främst då liksom. Att de inte utgör något alternativ för framtiden. Ja, det är ju lite konstigt alltså. Det var ju som någon sa häromdagen. Det är ju märkligt att de inte vill välja det de redan har. Ja, eller hur? Har de varit medvetna om att de gjort fel hela tiden då? Eller fan menar de här? Ja, alltså nej, det där är... Det är oerhört skumt det där faktiskt. Ja. Men, nej, alltså det är ju inte mycket att be för nu när man ska säga... Jag såg att han sparkade de här... Ja, tvillingarna där. Tvillingarna, Vindman. Ja, jag menar. Ja, Vindman. Alltså, så bra, den här andra... Vad han nu heter i FN där, vad heter han då? Ja, det är ambassadör. Ja, precis. Ja, ja visst. Ja, men han var ju också där. Så liksom... Men han var ju egentligen, han var ju Donald Trumps bästa vittne. Nej, liksom. Han sa ju rätt upp han sa väl sanningen så att säga, eller det han uppfattade som sanningen i vart fall. Ja, och det blev väl inte så bra då. Nej, det blev ju inte det. Och sen fick han spara för helt enkelt. Ja, exakt. Ja, han tackar Adam Schiff allihopa antar jag. Ja, alltså ja, det är ju så man... Om du nu har en hopplös människa med ett fruktansvärt dåligt beteende, ja, men du får försöka göra det bästa utav det och använda dem så gott det går. Ja, men eller hur? Och, ja, och de har väl använt Adam Schiff väldigt väl, vare sig han har förstått det eller inte. Det... Ja, men det måste man ju ge dem. Ja, det är absolut. Helt klart. Det... Ja, och Fancy Nancy vill ta bort alla de här klippen på internet där de... Där hon river talet där, det är ju sådär kanske. Pelosi, alltså det vill hon. Det skulle hon tänkt på innan hon gjorde det kanske. Ja, jag vet inte. Det var väl faktiskt så det borde ha varit, jag kanske. Ja, det borde faktiskt ha varit så. Ja. Nej, det var inte helt lyckat helt enkelt. Nej, inte för hennes. Latinamerika. Latinamerika, då tänker vi på Ericsson. Vi tänker på ABB. Ja, men det är ju samma det är som samma alltid, sak hela tiden. Liksom. Vad vi än gör så blir det samma hela tiden. Ja, liksom. Visst, och vi kan visst, inte börja gaffla om monetärmekanik så här, för då kommer alla bara sluta titta. Så det går inte helt enkelt. Alltså. Och jag menar, visa mig en enda intressegrupp till som är representerad inom de här områdena precis överallt på hela jorden. Det är telekom och det är kraftförsörjning och det är mineraler, gruvdrift. Och överallt hela tiden samma jävla intresse. Ja, det... jag tror inte det finns något liknande alltså i... Det är klart, nej, det gör det inte. Nej, helt säkert gör det inte. Av en anledning. Av en för det kan bara finnas anledning. En på toppen ja, liksom. There can be only one, vad så brukar man väl säga i filmens värld, va. Ja, men då pratar vi influensa istället. Nej, då skiter vi i det. Influensa. Influensa, ja. Ja, det vill ju det skulle de undersöka om det var ingenjörsgjord nu. Men hur fan kan det vara ingenjörsgjord? Då menar du ju att någon haft uppsåt att göra den där skiten. Vad sa du nu? Då är det ju någon som haft ett uppsåt någonstans i det här. Det är det ju i så fall. Helt klart.
Det är ju konstigt. Men ja, men det, ja, biologisk krigföring är inget nytt i människans historia. Inte i alla fall jävligt nytt. Nej, inte jättejätte faktiskt. Det, ja, det nej, de med, nej, precis. Kaffa, länge, länge så. Krim, 1347. Ja, amen. Ja. Och två år innan det så hade du en stor jävla bankkrasch. Det hade man ju, ja, precis. Det hade man, jag fick en slump. Sen blev det en svensk rik igen. Fan, det var redan då alltså. Ja. Fan, det är bedrövligt alltså. Bo Jonsson Grip helt enkelt. Bo Jonsson Grip, ja. Ja, Sveriges rikaste människa inom tiderna. Ja, han ägde ju fan hela Finland och största delen av Sverige. Det var hans liksom. Han hade, ja. Det är helt otroligt att... Ja, och takterna sitta i. Ja, jävlar vad duktig verkar. Han var. Ja, han var om sig omkring sig. Det gick ju som det gick för han i för sig. Det gjorde du. Han fick ju betala ganska dyrt för det. Ja, det är någonting du kan utveckla. Ja, vad fan, de slet honom i stycken och slog honom sönder. Ja, men det tar sig ju alltid så på den tiden. Ja, jo. Det är inte som Göran Persson den äldre i alla fall. Eller var det? Nej. Dömdes till gruvlig tortyr. Ja, just det. Han fick ju också sån där. Det var ju stegling och grejer och allt. Ja, fy fan. Alltså, de måste ju ha varit psykopater allihop på den tiden. Eller som mormor sa iskallt. Det där namnet har vi provat förut. Det gick inget vidare. Ja, det gick inte så bra den här gången heller. Nej, det gjorde inte det. Men nu är han väl ändå ordförande i Swedbank, tror jag, va? Ja, han har ju lovat att gå ner med flaggan i topp eller gå till botten med det där som han uttryckte det. Det verkar han ju ha alla möjligheter att göra om man säger så. Det har han, absolut. Ja. Varför jag menar, utredningar av amerikanska myndigheter. Ja. Det är ju alltid vad det är liksom. Ja, då är det ju faktiskt vad det är. Det är inte riktigt detsamma som svenska myndigheter, det kan man ju säga. Det kan man ju säga, ja. Ja. Och efter 3 år med Trump där borta så är det amerikanska rättsväsendet inte att jämföra med det svenska rättsväsendet heller. De har ändå haft 3 år på sig att rensa där. Jag vet inte hur. Han har tillsatt ett par hundra domare. Ja, bara en sån sak. Ja, här har det inte hänt någonting mer än att... Ja, nej, det har inte hänt mer. Någonting sen Bo Jonsson Grips dagar. Nej, ja, lite grann så. Det har inte hänt någonting på 700 år. Fan, helt otroligt. Ja. Det blev lite mer organiserat än oxelstjärna. Ja. Kom det på 15-16. Men du, det är väl inte bara amerikanska myndigheter som utreder, höll jag på att säga, saker här i världen. Men jag tror det finns kinesiska myndigheter som också utreder saker som har med telefoner att göra och licenser. Ja, så är det faktiskt. Ja. Det har de sagt i alla fall, och vi får la tro på dem när de säger det liksom. Han verkar ordfast med Xi. Det gör han, absolut. Ja. Och sen, man får säga vad man vill om Kina, så är det ju en diktatur, det går inte att komma ifrån det så liksom, men det ger ju också honom oanade möjligheter att rensa i sina egna led. Ja, det har han faktiskt visat upp på tidigare. Det har han gjort, ja. Det sitter inte fast där inte. Nej, jag menar, man bygger nya fängelser så tar man liksom massa företagsledare och ger dem en guided sightseeing. Ja, men fattar de inte då så, ja, men då är det ju så. Liksom. Ja, det är lite mer med det. Sen kan man ju tycka vad man vill om. Ja, men du, om vi hoppar tillbaka då, från början. Den här befolkningen alltså. Ja. Då gick vi ner i moll. Ja, faktiskt. Alltså det är så, alltså det är okej att inte förstå saker och ting, men det är fan inte okej att inte vilja förstå. Det är fan riktigt dåligt är det alltså. Det är svenskt. Det är väldigt svenskt är det. Mm. Det är liksom... Och ska det verkligen behöva bli så, det verkar precis som att så länge folk liksom, ja, så länge de kan skaffa sig det som de vill ha, så fungerar systemet som de ser det. Ska det verkligen behöva gå så långt att helt plötsligt de inte kan skaffa det de vill ha längre, då först är systemet kast eller? Ja. Är det dit det måste gå, Anna? Mm. Det verkar jävla onödigt. Ja, och det verkar ändå bara vara ur det materiella perspektivet. Ja. Mm. Det finns inte många andra perspektiv här, tycker jag. Nej, så kan man ju vara elak och säga. Ja, eller så kan man vara ärlig och säga att det är så. Det är... Eller elak. Whatever. Ja. Det ligger i betraktarens öra. Ja, det gör det alltså. Det gör det. Eller åhörarens öra ska man säga. Nej, men det är ju faktiskt lite halvtragiskt just nu. Som det är liksom.
Det vore ju skönt om det kom ett parti. Ordna upp det här. Och så kan vi bara göra som vi alltid har gjort. Ja, ungefär så. Men hela världen ska ändras, bara jag slipper ändra på mig. Om inte du ändrar på det så ändras inte världen. Nej. Det bara är så liksom. Vad fan ska man säga om det? Nej, men det går lite halvsekt på den fronten just nu, kan jag väl. Det går halvsekt, men vi kommer väl att få hjälp utav verkligheten. För jag menar det, alltså de kommer att få mindre och mindre utrymme att skaffa det de vill ha. Ja, det är ju helt ovillkorligt. Mm, så är det. Det måste bli så dåligt som det behöver bli för att det ska kunna vända och bli bra. Ja. Och befinner sig där yttre, yttre i det materiella liksom, ja, men då är det där det måste bli dåligt. Ja, ja men liksom alltså, det. Och det är också märkligt här att på något vis tror de att om inte den här innevarande situationen bevaras så måste alla förändringar bli till det sämre. De kan inte för sitt liv föreställa sig att de har varit blåsta hela livet och att det är någon annan som har suttit och tagit den stora lejonparten av nyttan, så att säga. Nej, alla är fullt införstådda med att det är aldrig så dåligt att det inte kan bli sämre. Nej, men det är ju grejen. Det är de helt införstådda med. Det sitter stenhårt själv. Ja, visst. Jajamän. Men de begriper inte att det är aldrig så bra att det inte kan bli bättre. Nej, det begriper så de inte. Så är det också. Ja, det verkar vara svårt. Du kan inte ha det ena utan det andra, liksom. Man har fan tänkt den andra tanken också lite. Ja. Nej, det där är lite konstigt egentligen alltså. Ja, det är mycket, mycket konstigt. Men många har ju faktiskt börjat förstå då att det är någonting lurt med pengarna. Mm, ja. Det håller på tiden. Ja, men det är det Riksbanken käraste de har. Riksbanken är ju ändå 350 år, så det kan vara dags nu att börja fundera lite på det där. Faktiskt. Men jo visst, alltså, det är det käraste de har. Det kan man förstå också, för hela systemet är uppbyggt. Det bygger ju på att man har tillgång till de här pengarna. Ja, så kärlek inte pengar. Ja, visst. Ja. Men ska det vara så där jävla svårt att inse att det finns inga pengar och det finns människor som någon jävel gör dem, Anna? Om inte du vet det och ingen annan heller vet det. Ja, men låt inte det som liksom det är bäddat för en blåsning av bibliska proportioner. Ja, men alltså, jag vet inte vilka liv de har levt alltså. Nu ska jag säga samtidigt så här, det blir ingen fördömlighet att leva som du och jag har levt något, kanske sådär. Men jag har levt ett exemplariskt liv, men... Ja, det har ju jag naturligtvis också, men det är inte det jag säger nu. Det. Ja, det menar jag, aldrig tänkt en syndig tanke, vad det jag ville ha sagt. Alltså. Det är lite samma här faktiskt. Ja, precis. Ja. Och den gången jag gjorde så ångrar jag mig på en gång. En gång hade jag fel, trodde jag, men det var fel. Det var en mystisk hamn i Söderhavet, va? Ja, det var något sånt. Det är så länge sedan jag har kommit ens ihop. Nej, men precis alltså. Ja, som sagt, det är väl problemet för den svenska befolkningen. De har varit för lite till sjöss, liksom. Det kan vara så, absolut. Ja. Det kan det faktiskt vara. Och med tanke på att vi måste ha en av världens längsta kuster, liksom, annars är det lite dåligt. Ja, det är lite speciellt alltså. Ja, vi har väldigt mycket kust i det här landet faktiskt. Ja. Ja, det rullar ju på sjön i alla fall. Och dit det lutar också, så det är bra med den saken. Så är det faktiskt. Men det är inte så gott om det var så uppförsbacka eller nedförsbacka. Men rullar gör det. Ja. Ja, det är nedförsbacka när man seglar söderöver. Ja, jo, det är klart. Då, är, så är det. Då går det alltid lite snabbare. Nej, men... Med lite mindre motstånd. Ja, lite medvind och hemlängtan på det. Ja, precis. Som man pissnöder, det går båten mycket snabbare också. Har jag hört. Man hör så mycket. Ja. Ja, tyvärr så lyssnar inte så många här i landet längre. Nej. Det är väl de så. De hör, men de lyssnar inte. Nej. Eller om de lyssnar, men inte hör, jag vet inte. Ja, men lite så. Vi ska inte klaga ihjäl oss heller. För jag menar, shit vad mycket bättre det har blivit. Ja, exakt. Va? Jag menar, det märks ju verkligen på filmer och material och allting och sådär. Alltså, det är ju mycket mer och det är mycket mer positivt. Mm. Och jag såg ju till och med på, vad var det på YouTube tror jag? Det här, fredagsmyset som blev lördagsgodis då, din film där. Och jag menar, det var ju flera kommentarer liksom. Åh, du pratar ju så att barn kan förstå det. Och jag menar, jag är fan på att trilla av stolen. Det är första gången. Ja. Jag hör den kommentaren i de här sammanhangen. Jag har hört en annan variant på den. Jag har hört en annan variant också, ja. Kan man väl säga. Men ja.
Nej, nej, det har med viljan att göra och ingenting annat, det är uppenbart. Oh, vilket vi i någon mån har förstått ganska länge, för att inte säga hela tiden, men ändå. Ja, ja. Ja, det är i alla fall trevligt att accentuera som det gör just nu. Absolut att det är. Så är det. Får vi se när webb-tv och de tar upp det här med telekominfrastruktur och sånt. Ja, men där finns det ju folk som har jobbat på Ericsson, så det finns ju goda förutsättningar. Ja, så de borde ju liksom veta. Ja, men lite, de borde ju vara liksom insatta i den frågan på ett annat sätt. Och på tal om insatt, det tyckte jag var lite trevligt. Det visste inte jag, men jag såg han, Bill Barr, som pratade nu då i, var det i torsdags? Torsdags, ja. Det visar sig att han har ju för fasen mellan, han var ju justitieminister hos Bush också, ja. Och mellan Bush och Trump, vad var han någonstans då? Jo, då tillbringade han tiden hos Verizon bland annat. Ja, men se där, telekominfrastrukturen. På tal om det, var inte Verizon just stämt av Huawei? Det var de. Så var det. Så var kanske det, så kan var det vara så att Bill Barr har en uppfattning i frågan. Det har han garanterat faktiskt. Han var väl jurist då också, antar jag. Ja, det tror jag nog. Så det handlar väl om upphovsrätt och immaterialrätt som vanligt. Ja, absolut liksom. Patent. Patent, ja. Patent och licenser och här och det verkar. Ja. Ja. Och vi har patentbanken i det här landet och har haft liksom sen 1815. Och, i princip. Och det, vad ska man säga? Mm. Ja, men jag vore en skrapa på det här systemet, så behöver inte skrapa mycket, så tittade fram en jävla svensk investor. Ja, liksom, visst. Alltså, det är helt makalöst. Det är det. Och det har varit så liksom i århundraden. Mm. Ja. Jag menar han den där, det är ju tåg som tog upp han, vad hette han? Gray, han som krigade under 13 faner. Han var Gray. Han var svensk, krigade under 13 faner, hade aldrig svensk uniform och kom hem och fick en massa jävla utmärkelser av Sverige. Mm. Ja, men det är värre med Jakob Wallenberg som fick den här tyska örnens förtjänstorden 1941 alltså. Och sen missade man det i Washingtonförhandlingarna 46 och dessutom under hela Boschprocessen. Den detaljen missar man. Ja. Det är ju bara en mening, vet du. Det är lätt att missa. Det är bara ord då liksom. Ja, pinnar och sten kan krossa mina ben, men ord kan ingenting göra, menar du? Alltså, ja det kan vara så. Alltså. På det enda sätt. Medaljen på någon bild kanske. Jag vet. Vad ska man säga? Ja. Alltså, du har ju en annan skön stjärna, Wallenberg, som sprang och blev turk lagom till de skulle skriva massa avtal där nere på 20-talet. Jag tror Erdogan har en del att säga om det, vad det lider. Ja, men det borde väl han väl kunna tänka sig, att han tycker väl att Lausannefreden 23, den var väl kanske inte den mest lyckade tillställningen i historien. Nej, han kunde nog sett att den var bättre. Ja, faktiskt. Och det är ju ganska fascinerande faktiskt att man sitter och pratar lite väl om Erdogan, för den tyckte jag väldigt illa om för några år sedan. Ja, det gick ju smått när jag kallade han för sultanen och kebab och såna här grejer. Det var hålla med om att det var lite överilat då, med facit i hand. Å andra sidan så vet jag inte exakt hur det såg ut innan 2016. Nej. Men det är klart att eftersom de spelar med i den där kuppen så är det ju givet liksom att, ja, de visste ju. Men frågan är ju hur lång tid innan de visste och... Så, man kan väl säga som så då, och säga nu att han spelade även innan, då är det ju ett väldigt gott betyg när folk sitter och kallar honom för sultanen och kebab och sådär. Då har han gjort bra ifrån sig. Ja. Det får man ge honom. Du menar att han blåste mig? Ja, till exempel. Jag kanske bara låtsades. Det kan vara så, det vet ju inte jag. Ja, visst. Det kan vara så. Ja. Nej, jag vet inte vad jag ska säga om det. Alltså, det är så jävla korkat och dumt nu det mesta, så det liknar ingenting alltså. Men det är samma som du sa i filmen igår där, man kan inte tillåta att Kina har ett strypgrepp då på telekominfrastrukturen. Nej, men det är ju någon som har det nu och har haft det sedan i alla fall andra världskriget. Ja. Varför sägs det inget om det? Nej, det är konstigt. Ja, så märkligt. Ja, oerhört märkligt liksom det. Ja. Ja, det är mycket det där som är liksom... Men som tur är så har vi ju bloggar och Facebook-sidor och bloggen Palantir på karlnorberg.se och vi har YouTube-kanaler och prenumerera förresten gärna på YouTube-kanalen. Det är ganska viktigt om man vill hänga, men nu blir inte alla inlägg så här oseriösa som det här blev. Även om många tycker att det är kul när vi sitter och orerar så här. Vi är i alla fall spydiga och sarkastiska.
Så är ja, det. De kommer ju då och vi kan hålla masken när det behövs, även om vi skrattar ibland. Ja, då, absolut. Ja. Så. Jag kan göra ett stoneface nu som bara... Mm. Ja, det känns helt iskallt i öronen på en gång alltså. Ja. Men stöd oss gärna med på Patreon och Swisha och såna här grejer. Så får vi väl önska alla en trevlig lördagkväll och fortsatt trevlig helg. Och så, ja, absolut. Och så glatt uppvaknande till verkligheten. Ja, men det är ju trevligt. Mm. Mm. Men du tycker om att gå upp tidigt i ljuset, så det är ju bra. Ja, absolut, absolut. Ser jag soluppgång så är det för att jag inte har gått lagt med. Så. Ja, men då tackar vi för det. Okej, hej då. Det gör vi. Hej då.